du sett några skurkar? Jag ser inga skurkar. Det är den tredje jävla begravningen som jag går på. Och jag har inte sett en enda skurk. Ska det vara så här jävla svårt? Vad fan är grannen när man behöver honom? Ge mig lite sprit så jag fan mig pignar till. Jag vet inte ens vad jag gör här. Du talar inte till mig i den där jävla tonen. Fattar du det eller? Nu har jobbat på den här firman i 30 år. Och det är jag. Förstår du det? Ingen jävel ska få komma och sätta sig på mig. Backa undan nu. Backa undan.